och välkomna till Överlevnad i snön. Välkomna! Oj, snöboll i plytet. Jajamän! Vi har varit på, inte på miningrunda över synd att säga, men vi har varit nästan på miningrunda. Vi har varit på väg till en miningrunda, så kan vi säga. Hittat lite järn och så här nere, men jag har gjort en liten punkt här, kan jag säga, till kartan. Så om du tittar på den så är det faktiskt en banner, så vi vet vart vi ska gå tillbaka. För här nere är det något väldigt speciellt. Det ser ut som en pil på kartan. Är den hemåt, eller? Vi ska se. Jag hade tänkt på. Det är nog vatten här någonstans. Ja, kanske är. Varför är det inte is? Nej. Eller ser is ut så då? Nej, is det kanske gör det. Ja, jag vet inte. Vad konstigt. Ja. Du får leda vägen här, för det här är läskigt. Ja, nu ska vi se om jag hittar ner här igen. Men vi ska visa en liten grej som vi har hittat här. Mm. Ska vi se vad det här kanske? Nej. Där. Wow. Ja, men precis. Ja, jag måste bara. det där kändes bra. Här hoppar vi ner och sen var vi inne i det här. Oh, hej skeletten. Oj. Vi var inne här och tittade lite. Ben. och sen hörde vi någonting när vi stod här. Ja, kan man höra dem, har lyssnat noga eller? Där. Hörde jag? Jag hörde. Hör du någonting? Ja. Här? Så man går ner här och så vi är det väldigt mycket här. Vi hörde väldigt mycket rassel här. Det rasslade som det här inte skluttet. Som det här spöket på Mysteriet på Greveholm. Med de här kedjor. Bra referens. Det låter! Ja! Nyss var det ju 1000 miljarder släpp. Nu är det inga här. De måste ha dispånat när vi gick upp. Vad finns det här då? Ben! Två skivor! Ja, jag tar ben. Vad är det här? Det är melonseeds! Men det hade inte vi! Nu här. Det hade inte vi! Nej, det är ju skitdålig mat, men det är alltid något. Det är mat i alla fall. Ja, precis. Precis. Jag tänkte nu är det sån här i taket också. Jaha, det gick på... Ja, för du uppdaterar ju inte på blocket. Nej, precis. Ska vi bygga in den här lite, typ? Om vi gör... Så det ser ut som en som att den inte var öppnad. Ja, exakt. Och sen gör man bara något litet hörl. Typ med slabs eller något, kanske? Ja, och så ja, precis. Jag har faktiskt en workbench. Nu har jag inte en workbench på mig. Jag gör slebs deluxe här. Ja. Då borde vi ju stå... Så. Nu går jag förbi dig lite här. Kom förbi mig! Oj. Men är skeletten nere också? Har de sprungit iväg? Kom och kasta in! Oj, han ramlade ner i lava och dog här. Åh nej, synd om man. Sylt om man. Här har du mer skalutt. Men vad fan då? Åh nej, jag... Förra gången... Ja? När vi var... Vänta nu. När vi var och... Vad skulle jag vänta på? Min hjärna skulle börja fungera. när vi letar ben. Ja. Då gjorde jag armor. Ja. Ja. Jag glömde järn där borta i en ugn, kom jag på nu. Åh nej! Att jag har ingen hjälm och mitt hjälmmaterial var i den ugnen. Men du har ju grävt igen. Vi hade det här uppe också i grottan. Men du hade ju på dig järn, va? Ja, du hade en workbench också, ja. Precis, jag satte ut den i lite fint här inne. Men då kan jag ju göra det nu. Extrakt! Och jag har ingen kobber, eller vad säger jag? Det har jag. Kord har vi. Det har jag också. Kanske. I got some coal. Då kirrar det sig, vet du. Då tar jag och hugger bort den här med. Så, så här, ska det vara slabs? Vad blir bäst? Upp eller ner? Jag vet inte. Jag tar bort de här facklorna nu och så springer det. Det blir väl bäst så här, va? Och så kommer de fram och så bara slår man dem rätt mellan där, i mellangärdet. Ja, det vart faktiskt rätt i mellangärdet. Då får man stå här ett par minuter och slå och sen... kan man sätta... Ja, kunde man. Haha, nice! Då kan vi bara gå in där sen och kollekta benen.
Lyser det nu från någonstans? Nej. Det lyser för mig i grottan. Eller i hålet. Nu då? Nej. Måste jag göra det? Nej. Nej? Ja, det är för att jag har Optifine. Ja, just det. Då ligger det, de ligger där inne och lyser. Jaha, det är facklarna som ligger där. Ja, exakt. Det var ju ganska smidigt. Det är coolt. Jag fotar de som inte rör sig. De ser oss inte. Vi borde, nej, vi borde gå in ett steg. Vi borde göra ja! Så här. Vi går in precis. Kan vi inte gå in precis bredvid den där jäveln? Fast när de kommer att spåna utanför. De kan spåna här nu. Ja. Men om vi gör så här då. Jag hugger lite till här. Här. Aj! Oj, det slog jag på dig! Ja! Tossigt det blev. Ja, det blev det. Nu då? Ska jag dra här uppe? Eller? Ja, du kör så. Jag blir lite skjuter här, men... Ja, men prova att sätta upp den för att få hugga ur här med. Ah, vakta! Oj, lava eller? Ja, det är lava här nere. Vänta, jag ska byta golvet här bara. Så. Okej, okay, hoppar ni här. Så ja. Så de kan ju fortfarande slå en på käften. Ja. Men man kan... Jaha, du hade satt dit där redan. Fan, vad grejer det ligger inne nu? Det ligger en hel del staffs där. Ja. Kom det skelettet. Han törs inte. Han törs inte. Kom då. Ta närstryk. Va? Man skjuter på varandra också. Man skulle ju kunna ta från två olika håll. Om man sätter upp samma setup på andra ledden. Ja, på andra sidan ja. Eller och ja, så kan på ett håll. Ja. De dödar varandra. Det är ju svinbra. Ja, det är skitbra det. Kan du spåna mer då? Aha! Aha! Nu skjuter de varandra igen! Haha! De är i huvudet! Det här var ju asbra ju. Det är ju nästan en automatisk farm då. Om de dödar varandra. Ja. Ja, ja, ja. Det ja, kan man väl säga. Du är nere på... Ska se, hur blir det? En, två, tre ner. Tre ner! Tre ner. Tre aha. Ner. Nu är det jäkla massa saker här inne faktiskt. Om det om är satt... ben som man gör fler vargar av så kan vi göra väldigt många vargar här snart. Ja, vi ska ju en vargarmé till slut. Ja. Jag tror jag sätter upp fackla här inne nu. Ja. Det börjar bli dags att kollekta. Hej, hej! Ser att jag öppnar hål nu? Ja! Så, och sen täcker vi igen. Ta bort facklan. Och nu har jag 19 ben på mig. Va? Japp! Det var ju ganska svajt! Jaha, det var det. Här kan vi ju faktiskt göra... Borde göra en väg hit. Faktiskt. Kan du? ja, precis. Vi borde göra... Kan vi göra massa så här järnspadar? Och så gör vi en sån väg. Ja, att man högerklickar på den. Exakt. Hur långt ner är vi? Vi är på 34. Det var ganska långt ner. Vilket håller hemåt. Det är inte däråt, utan... Däråt bland annat, då skulle jag kunna börja... Ska man göra en trappa eller en stege? En stege är fastän bättre, va? Eller hur? Ja, det är det nog. Direkt ner hit, ja. Det blir skitbra. Det gör vi så här. Minus 125, 153. Så, sen springer jag upp på ytan. Och så ja. Gräver jag mig rakt ner där och hoppas på att det inte är lava emellan. Ja, jag tänkte annars jag gör en... I och för sig, vi måste stega också, men jag gör ett hål rätt upp här. Ja, det var ju det jag skulle göra, fast uppifrån. Okej, okay, ja, jag står där det är liksom mitt framför spånen här. Ja. Det, vänta nu. Här. Här, jag tror det är här. Mörda kan... lite mer kompisar här inne. Nu kan jag komma ihåg fel. Jag vet inte hur vi kom ner, eller upp. Men, jo, här var det. Oh yeah, ja, oh yeah. Följ facklarna. Ja, I did. Är det natt? Nej, det var det inte. Fan vad bra, det var just en... Vi pratade ju om det här. Vi skulle ha liksom en...
för att kunna hitta ben då, så att om vi hittar en skelettspåne och så bara gjorde vi det. Ja, för det var ju alltså zombiespåne. Oj, vad hände där? Zombiespåne har man ju ingen nytta alls av. Precis. Vad var det mer? 153. Det här åt. Har du så här, trä? Jag tänkte att man skulle göra en dörr in som man bara öppnar upp och så... Nej, jag har icke det. Så kan man gå in och hem nu och korrekta. Nu gräver jag mig rakt ner här och hoppas på det bästa. Ja. Jag kan stå på rätt ställe. Ja. Här står jag. Det är fel ställe. Vi ser om jag dör eller inte. Bra, ja, men det går bra. Du är i hörnet här på den här skiten. Ja, du kommer ner. Hej. Nu ska jag bara gå upp igen och hämta trä så man kan göra stegar. Precis. Hämta hem trä också till... en dörr. Öppna din dörr. Din dörr! Vilka fel nu igen. Det krigar in i hålet. Nej, här. Ja, det var den vägen vi gick upp. Just det. Dörrar lyser ju igenom. Oj, vad tar vi då? Järndörr. Ja, det är nog samma där. Jag tror vi får ha block. Ja, okej. Okay. Faktiskt. Pistons! Ja, en automatisk redstone-piston-dörr. Ja, exakt. Vi gör det bara för att kunna collecta. Men slimeblock-launcher som kastar dit en dörr på plats när det är dags att stänga. Ja, och en TNT-launcher som slänger iväg TNT på alla... Ja, som spränger bort dörren också. Ja, så kan man ju faktiskt ha en... benis och inte något annat. Med B. Ja, benis. Ah! Det går åt rätt mycket trä till stegar. Jag tycker stegar är för dyrt. Faktiskt. Ja, jag håller med. Man får hugga så jäkla mycket och det är ju bara pinnar liksom. Man borde få mer. Det snöar in i din hål så oftast. Ja! Hittar jag tillbaka? Ja, det gör jag. Då ser hur mycket ben vi har nu då? Jag har 27 ben. Alltså, det här var ju suveränt. Och jag har 19. Och det här var ju bara 130 block ifrån. 150 block från spån. Ja, det var inte alls långt. En stacke. Vad det här? Just stucke. Då tar jag hoppa ner igen. Jag tittar på hålet. Jag tittar tänker inte hoppa ner i hålet. Ifall det kommer en ful gubbe där och tittar ner, tänkte jag. Då dör jag. Ja, det är dumt att bygga stegar uppifrån och ner. Ja, det går ju, men jag vill nog inte. Faktiskt, tror jag. Där kommer du. Här kommer jag. Med kött och potatis och sås. 30 stycken har jag. Oh. Man skulle kunna automatisera lyset med typ glowstone-lampor eller någonting. Ja, precis. Det är ju ganska enkelt. Ja, vi har varit i Nether. Oh, tänk om man skulle kunna automatisera det där med en pistondörr. Så allting, det tänds samtidigt som dörren öppnas. Ja, varför inte? Det vore fränt. Det går ju. Kör vi upp till öjan. Vi ska låta de här spåna ett tag så får vi se hur många det blir. Ska vi markera det här också så man ser ingången väldigt. Ja, exakt. Du kan ju sätta egentligen... Jag får sätta slabs här för det kommer snö igen annars så ser man i alla fall inget. Hej bebiszombie! Bebisor. Så får vi göra. Göra och göra! Det är det enda du gör! Jinx! Saknar dig Jinx! Sådär. Nej, jag gör en pelare, en pulare. Det är bra att du är en Jinx-emulator så att jag saknar inte så stor. Nej, precis. Jag gör så gott jag kan här. Ja. Hur fan, vilken fart de får när de skjuter på varandra. Här, nu gör vi en... Bygger du bacon? Ah! Det här ska synas från himlen. Och från marken såklart. Du ska göra en bacon på riktigt. Du bara klarar spelet och... Ja, jag gör faktiskt en bacon där. Za! Baconator 2000! 2000! Här kommer bli så jäkla bra. Ja, det är jäkligt bra, Claes-Göran.
Hur ska jag komma ner härifrån då? Ja. Får väl... Ja. Ska man hitta på här? Som den gamla dängan. You gotta have faith. Dun, dun, dun. Kan jag... Kan man göra den här sneaky... Ah! Jag vet inte vart du är heller. Uppe på en bacon. Ah, nu ser jag din rumpa här. Gör du då? Där uppe en bacon. Ja, jag klättrar upp här för den här jättesnabba stegen. Ja, det är inte alls som på Stoneblock. Nej. Titta! Ska jag bara bygga för lite här så att... Ja. Så inte du får komma in här. Ja, jag tänkte det. Varför byggde du igen där? För jag kunde ju gått in där. Ja, du får komma in här om du vill. Du är här uppe. Är du där uppe? Vad tycker du om min bacon? Ja, det är bra skit. Det här ser man jättefint. Ja, visst gör man det. Det där måste ju synas på mils avstånd. Lite svårt nu när det snöar bara, men annars så ser man det. Ja, det är sant. Just det, nu tar jag med mig dig. Får ta en till stege. Åh, så. Vart det bra nu? Ja, för annars om man gick bakåt så studsar man bara i slutet. Jaha. Men titta här. Det är som en... Ja, det är skitbra. Det är klar! It's the claw. Ja, det här får vi... Det här... Nu, alltså... Här. Slipper vi räkna matte. Show, alltså. Vi har 59. Nej, det är Yes Man är det väl? Nej. Det är Trum... Nej, inte Trum... Nej, vet du den. Åh, jävlar. Liar Liar heter den. Ja, den är det. Just det, just det. Yes Man är för övrigt jävligt bra också. Den var jättelänge sedan jag såg Yes. Ja. Kanske man skulle kolla nu Under the Holidays. Vet du, jag har faktiskt... Ja, nu är det ju inte jul när de tittar på det här. Men jag har faktiskt köpt Klappjakten på Blu-ray. Okej. Så den ska jag njuta av nu på julafton faktiskt. Sitter du såhär va? Vad gör man då? Jag klappar. Jag har Klappjakten. Det var, det var inte något annat. Har du... Nej. Det var inte. Har du sett... Nej, exakt. Snabbklappning. Ja. Snabbjakten. Har du sett Klappjakten? Det tror jag att jag har, men vilken det är en annan femma. Put the cookie down! Oj, är det med honom? Det är Arnold. Klappjakten. Han letar efter en leksak till sin son. Turboman! Turboman! Men det är inte den, nej det är inte den. Ja, men nu känner jag igen den här. Jag känner igen den där grejen som ungen håller i den där leksaken. Ja, Turboman! Den där måste jag nästan tjöga på. Ja, den är skitbra. Men det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp. Och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras imorgon. Hej då! Hej då!